Det är en helt ny grej att liksom köra i naturen, känns det mer. Alltså alla videos och så man sett innan, det är ju liksom bara i stadsmiljö och sånt. Så jag vill se hur folk använder det i naturen. Vi är på Lida friluftsområde i och kring Naturparkourparken och har en naturparkourledarutbildning för helt nya ledare. Ledarskap i friluftsfrämjandet innebär mycket om omtänksamhet och nyfikenhet. Vi vill kunna vara ansvarsfulla ledare, men också uppmana mycket till kreativt nytänk. Vi utgår ifrån att eleverna, oavsett nivå, så ska de alla kunna få utvecklas. Som ledare så det handlar om den här connection med gruppen. Vad vill de lära sig? Vad är de sugna på? Och fånga det. Det är det som är viktigt. Man får inte vara superperfekt naturparkourövare för att vara ledare. Man känner verkligen att man gör något, tycker jag. Att man blir liksom, ja, tajta. Vad är ledarskap? Att kunna hjälpa andra människor. Och det behöver inte vara så avancerat. Det kan vara någonting lätt som att ge tips eller att vara en hjälpande hand för någon. Det är liksom det man utgår ifrån. Sen får man ju lära sig pedagogiken och lite olika tankesätt och teoretiska mönster, liksom hur man kan bli bättre som ledare. Men i grund och botten så handlar det om att kunna hjälpa andra, och det är det vi gör här. Naturparkour, det är också jättebra. Man lär sig hur kan man hjälpa andra människor, eller hur hjälper du dig för hälsa, för allting. Och så är naturen också vårt bästa redskap, för man kan använda nästan allting här med sin kropp, och det finns massor av roliga grejer man kan hitta här ute i skogen. Vi vill ju kunna lära ut parkour, att man ska kunna ta med sig det här lugnet som vi får i naturen in till stadsmiljön, in i vardagen. Ryggsäcken ska det finnas bland annat med det vi har gjort, minnen, gemenskap, men också mycket kunskap, vad de har lärt sig. Mycket av all den här glädjen, att vi har haft så himla kul. Ta med sig massor av bra kunskap och verktyg. Men i den här processen så är det tanken att man ska kunna tänka sig tillbaks till den här helgen. Och kunna känna efter, liksom, men det här var ju kul, det här vill jag ha med mig till mina träningar sen. Så han pratade mycket om att känna sig själv. Den redan jag visste inte, men idag jag fick från min lärare. Du får hjälpa på något sätt. Den var bäst som jag lärt idag. Det ser så svårt ut, så högt ut att hoppa eller så långt att hoppa. Men det går bättre än vad man tror. Om de kommer ha lika roligt som jag har idag, så då kommer det inte vara några problem.